Hej! Så här på våren brukar jag göra örtsalt av det som finns i överflöd. Det är jättemycket vitlök. På sommaren när jag skördar så har jag ju gott om topplök. I min video Skörda vitlök ser du vad topplök är. Jag slänger ut dem där jag har lite plats över och första våren så blir de så här små. Men efter ett år så blir de ganska stora och då är det perfekt att dra upp dem och göra örtsalt. Såna här små vitlökar, de har ju ingen direkt lök att tala om, men blasten är ju extremt god. Det är bara att skörda på och sen malja ner det till salt så kan jag spara den här smaken hela året. Thank you.